så jag måste nog stänga av kameran och fortsätta packa grejer och så. Syns som en liten stund. God morgon. Jag är lite trött. Det är ju så att ha barn och sånt. Barn och sånt. Att ha barn. Då kan man vara lite trött ibland. Och nu kommer Andreas. Nu ska vi packa in i hans bil och sticka. Vi kommer nog vara lite tidigare. Vi kör typ en timme innan. Och käka lite frukost där och rigga allting så man slipper stress. Så gött gött. Men vi syns där. Ja, vi har ju rampat i nu. Vi är först som vanligt här. Det kom typ tre båtar på följd här efter oss här. Det är skönt att vara först. Kan man ta det lite lugnt och rigga upp och käka lite frukost och ta en kaffe. Och känns inte så farliga idag. Men vi får se. Vi har fått lite besök här vid båtkanten. Ja. Andreas matar dem med lite bröd. Ja, lite bröd. Ja. Åh, så gott. Betyder bra lycka, va? Ja. Alltså, nu fick ju inte du någon brödbit där. Sitt still bara. Då ska du få en... Jävla bra. Här. Så, varsågod. Smaskigt. Så, om en fistfump eller? Ja, kanske är lite mycket. Kul att se er igen. Ja. Hoppas ni bringar lycka idag. Sitter jag och Andreas här och riggar upp lite inför dagens tävling. Nu är det ju Andreas som är sponsrad av Borrebutiken. Men det spelar inte så stor roll för de här två. X-Zone, Nedzone, det är min favorit när det kommer till nedfiske. Och det har Patrik på Borrebutiken och de är köpta där också. Så det är bara till att kika in här om ni vill ha dem. Han har ju dem hemma. Och många olika färger också. Så det är bara till att kika in. Om ni undrar vad jag har köpt dem någonstans. X-Zone, Nedzone. En ny färg idag också. Black Blue Flake. Känns hett. Det är ju inget speciellt med dem. Men alla har ju vår favorit. En liten gummistav. Kör lite locktight i botten på skallen här så nedden sitter ordentligt. Sitter nästan lite för bra. När man ska byta ned sen. Bara hålla så en stund. Så kommer jag köra ett spö med Nishine Jerk. Och sen så kör vi nog ett spö med min egen lilla BI borrjiggen. Alla båtar har kommit. Sista båten rampar i nu i alla fall. Så det är nu tävlingsnerverna börjar komma. Nervös men känns bra med tanke på reket vi hade. Blåser inte alls samma som vi gjorde förra gången heller, så det är skönt. Man kanske kan nedda utan problem då. Behöver inte pimpla upp dem under båten liksom. Men ja, en liten båttur ut och sen så drar vi igång. Så där ja. Ja, då har vi börjat leta här nu. Vi ser om vi hittar någonting. Ja, det bara hoppas att det är en börre. Där sitter. Snyggt, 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 snyggt. Hoppas vi bara att det är en borre. Jag är inte säker på det. Hugg jävligt. Nej, det är en gädda. En gädda. Medan Andreas letar runt här så kastar jag lite runt omkring här. Han har hittat någonting. Jag står och kastar lite runt omkring. Man kan missa fisk på live också. Det är inte alltid man hittar dem. Där. Det är borre, tror jag. Jo, det är fan borre. Hugg på tjäd. Kliv inte av nu. Kom igen nu. Kom igen då. Bra start. Bra start. Bra start. Bra, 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 bra. Första borren. Klipp den av mina egna tjädjiggar. Det är ju en avskapad borre då. Ja. Sitt första.
En 39. Om ni då vill veta vad den högg på, så var det den här färgen. Red Devil. Gjuten och målad av mig. Det blåser idag också, gott folk. Så där då, ni har fått vara nere i en påse nu en stund i typ 45 minuter, en timme. För det kommer ett sånt jäkla regn och kamerahuset jag har, det är samma kamerahus som Andreas har. Men de är inte riktigt vattentäta, så jag vågar inte ha kameran framme. Jag har inte missat något i alla fall, för vi har inte fått något mer. Nej. Ja, då blir det nytt hovköp till Andreas. Helvete. Det kan bli bra med vinkel på skolan. Så. Hoppsan. Ja. Det blir bara bättre och bättre. Jag tyckte Andreas hår var lite för lång. Korta ner det lite. Bra stamp där bara. Bra och länta. Kom igen nu. Kortisk hål. Oh, vad den drar. Kom igen. Yes. Yes. Bra. Så ja. Kom äntligen. Fan vad bra. Hugg nedden i droppet gjorde den. 45. Fint. Får den gå tillbaks. Jävligt bra borre. Så var jag. Aj. Fan vad skönt. Reas drar en fin borre nu med. Hinner inte ens sätta igång kameran innan det hugger. Andreas med en till 45. Riktigt gött. Ja, nu har vi ju fått 45, 45 och 39 på pappret. Så vi gick upp i ledning. Vi har 129 cm och de som ligger på en andra plats, vilket är Martin och Mackan, har 117. Dubbelborre. Snyggt, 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 snyggt. Där har vi en. Bra. Det måste vara, vi sätter nog i den. Kom igen. Ja, för fasen. Ja. Lätt. Lätt. Snyggt, jag försöker ta hans kompis. Jävligt. Ja. Det är hans kompis, så vi kan ta en till. Ja, där satt hans kompis. Lenny har en kompis här. Oh fuck. Lycka ni. Ah, det är kaos. Oh, det är två bra borrar. Så ja. Så ska det fan se ut. Det där är inte ofta det händer. Att man tar två riktigt fläskpapetter. Fan vad bra. Yes. Vad bra. Jag håller på att göra korta händerna. Det går som en djupare kanal in här. Andreas tog en... vad tog du in på? X-Zone, Ned-Zone, vilken färg var det? Morning Dawn. Morning Dawn. Ny färg. Ja, ny färg för Andreas och jag körde ju den. Black Blue Flake. 1, 2, 3, 4, 44. Ja, men du. Det är fan den grövsta 44. Grövsta abborren jag har sett på länge. Ja. Vilken jävla... mage. Jag tror fan vi ska väga den sen bara ska. Ja, jag håller upp den för min kamera här bara. Ja. Andreas tror ju den här klumpen. Den är riktigt tjock. Det är så jävla vacker alltså. Vilken fin film. Kolla där. Hur ser den ut? Ja. Jävla tjurnacke. 45, så nu har vi tre stycken 45 på pappret. Riktigt skönt. Det är ju så jäkla skönt detta. 45 fina centimeter. Och Andreas 44.
Så då har vi släppt tillbaka dem. Gött. Ja. Där satt den. Där ja. Snyggt! Så jävla bra! Vilket jävla ställe vi har hittat. Oh. Saknade den långa delen. Det var nice. Bam bam. Bra. Din är någon centimeter längre. Vi ser vad. Boom. Aj aj aj, kapp hela båten. Nej. Jajamän, håll det. Snyggt, en 45 till. Eller? 44. 44. Ska kolla en snabbis på min längd här bara. Den är 42, 43 kanske. Här har vi en 42. Andreas med en 44 och jag med en 42. Så det går bra nu. Nu är det mycket stora abborrar. Åh, kom igen. Jajamän. Ska se om jag kan veva i fatt här och ta hans kompis. Uff! Jesus! Snyggt! Ska vi se. Tror inte det är någon. Där ja. Där satt hans kompis. Ta och lämna igen. Bra shakes. Det är typ samma size på den med. De plockar upp min X-Zone jävligt försiktigt. Botten. 40 centimeter. 40. Satt den. Jajamän. Helt klart. Helt klart borre. Kom igen. Vad stor. Ja, ja, den är stor. Den är stor. Ja, vi får se. Det är jävligt svårt att säga om det är en uppgradering eller inte. Men den såg lång ut. Det är många abborrar i den här sizen som är precis över kilot, men 44 centimeter. Det är så fint. Grann. 44. Nu har vi 12 abborrar idag över 40. Och typ 7 stycken över kilot. Och det är ju bara uppskattat över kilot, men kommer du upp i 44 och 46 då ligger de där omkring. Jag fick en 45 innan som var 1100 gram, så de ligger där. Det är samma kondis på allihop i princip också. Så det var inget speciellt med den som vägde 1 och 1, den var inte stor eller liten så konditionsmässigt, den var ganska normal. Dubbelgedda, ja. Testar vi lite megalopark. Bluffs. Där satt den. Yep. Megalopark. Det sitter megalopark och just en megalopark. Hehe. Man ska inte vara rädd för att sätta på beten som är 30 cm alltid. Det fungerar. Det är med. Var är jag? Nej, fuck. Jag med. Är det något stort eller? Ja. Jag tror väl inte att det är den vi söker. Snyggt. Bra. Åh du, den går fan djupt alltså. Det är fan fina borrar ju. Kom. Här kommer nästa med. Kan nog ta han
Fan vad gott. Bam. Ska det se ut? Det ser ut dubbel. En på Chatter och en på Ned. Ja, visa upp dem för kameran bara. Nice. 42 och 43. 42 och 43. Vi kör på det. Jag vill läsa på dem. 42 och 43. Håll upp dem för min kamera med bara. Så ja, 42 och 43. Riktigt fina. Bara. Vi fick ju de två fiskarna där, 42 och 43, men sen har vi inte hittat så mycket mer av värde, så vi är i en annan del av sjön nu. Vi ska åka tillbaks till där vi har fått 45-erna och leta där resten av tiden. Det är en och en halv timme kvar ungefär. Där satt den. Ville ha en svart ned med lite blå flake. Yes. Kom igen nu, var en riktig bamsing. Oh. Ja, det är, alltså det är en bamse. Det är en bamse, men det räcker liksom inte. En 40 till. Där satt den. Det är ju... Nej. Nej. Det är ju... Nästan, det är ju nästan konstigt att säga att den här faktiskt är minst idag. Det är faktiskt rätt. Men vad säger att den är ju den ju fan? Ja, den är ju minst. Minsta fisken för dagen, 32. Jag vet inte om den har fått stryk av någon kräfta här fram i käften, men... Någonting har hänt. Men, nej, jag vet inte. Där. Bra. Bra den. Jävlar, det var bra. Kom igen, var nu. Den här känns ju helt klart den känns störst idag. Den känns riktigt bra. Såna jävla headshakes. Kom igen. Oh, nej, säg inte att det är en gädda. Det låter som att det är en gädda. Fan! Jag trodde att det var en jävla monsterborre alltså. Men de är ju som sagt starka här. Jo då, den är större än 68. Det är nog en 80-fisk. Ett stycke 88. Bra. Ja, men det var en bra fisk att ha på Big Five. Ja, så jag gör en sista update här nu. Andreas tog en gädda på 74 precis som jag inte fick med på film tyvärr. Men dagen är över och har inte kollat resultatet än. Senast vi kollade var för en halvtimme sedan och då låg vi i etta. Ja, men det har varit en jäkligt rolig dag idag. Och nu ska vi inte rampa upp. Och se hur det gått för de andra. Ja, nu har vi haft vår avslutning här. Och vi tog hem det. Ja! Yeah. Så det är så jävla skönt är det. Ja, det är riktigt kul. Ja. Det var vi välförtjänta av faktiskt med så som vi har kämpat. Och vårt rek och sånt. Vind, skit. Ja. Så har varit nervös hela dagen och så tar man hem det. Ja. Det är riktigt skönt. Ja, riktigt bra är det. Ja. Fan vad bra. Så nu ska vi hem och sova och käka lite kvällsmat. Och det är några som ska tälta här också. Det har varit kul gjort, men det ska bli skönt att komma hem. Det är en annan gång. Ja. Säger vi så. Tack för den här gången.